inga småpengar. Nej. Och jag har varit sådär, hur fan jag ska hitta pengarna. Jag skyller allt på min amningshjärna. Vi har en liten bebis. Vi ska bygga hus. Vi säger att vi ska göra det själva. Din ålder. Ja, tack Täder. Vi ska riva ett fucking golv. Ja. Jag har aldrig gjort det förut. Han tror att han vet vad jag gör. Nu står vi och väntar på att huset ska komma. Ja, hela stommen till huset. Jag har aldrig sett sån här stor lastbil för i hela mitt liv. Det är inte ens släp. Det är en trailer. 1, 2, 3, 4. Exakt något sånt. Här kommer den! Nu kommer den! Här kommer han! Här är han! Nu, i detta nu, så kommer vårt hus! Här är han! Här kommer han! Idag kommer hela stommen till huset. Och det kommer, jag vet inte hur mycket som kommer, men det är en jäkla massa som kommer. Och vi ska ta in allting här på baksidan. Och för några dagar sedan så dumpades det lite jord här, eller ganska mycket jord, runt omkring huset. Så nu så försöker jag jämna ut det, men jag suger på att köra den där jäveln. En vanlig grävskopa var mycket enklare. Så nu måste man köra hela maskinen framåt för att greppa tag i någonting. Och jag är verkligen ingen hejar på det där. Nybörjare deluxe. Men man får försöka, man får kämpa. Så nu tänkte jag tar lite hjälp av gamla hederliga krattan. Se om jag bara kan jämna ut det lite grann här. Om jag kör över det några gånger så kanske jag kan göra någon sorts jämn mark här. Så man kan köra utan att tappa grejerna. För jag ska ju komma med massa pallar med prylar på. Jag gör mitt bästa för att få till det här på något sätt. Men vi får väl se hur det går. Jag har ingen aning. Var kommer den där maskinen ifrån? Jag har inte köpt den. Nej. Nej, tack. Hyrt. Okej, det är skönt. Annars hade jag inte blivit förvånad om du hade köpt den. Jag råkade komma hem med en sån där. Jag skulle vilja ha en sån som Juris hade här. Så man har liksom en arm som man kan stå stilla med maskinen och så hämta och gräva. Här måste man köra fram och tillbaka med maskinen. Det är jättesvårt. Det här är perfekt när man ska lasta av pallar och sånt och placera grejer. Liten och smidig och sådär. Men gäller med gräva och en sån här så jag tycker det här är jättesvårt. Och så en massa reglage som jag inte riktigt vet vad det är. Men jag håller på att lära mig sakta. Jag har i alla fall hittat fram och bak och hur man byter skopa och sånt. Ja, vi testar. Här kan jag gräva i lite för hand. Det hjälpte ju lite grann. Hallå! Sotis har fått kycklingar! Är det sant? Nej men what? Hejsan! Nämen. Hej! Har hon fått små? Jag har fått små kycklingar. Jag trodde inte att det skulle hända den här gången. Hej gumman! Visa dina bebisar, jag såg dem alldeles nyss. En gul och en svart. Där är den. Titta! Oh my god, vad söta. Det måste ha hänt i natt. Ja. De har hunnit torka, men det är för att det är 30 grader varmt. Mäktigt. Men då får vi ta lite sån här mat. Nej men gud! Ja, det är ju fantastiskt. Gud, nu blir jag helt stärrig. Det är lika härligt med en förlossning varenda gång. Åh gud, nu måste jag ta lite sån här som de har brutit sönder till dem. Så får jag åka och köpa riktigt kycklingfoder. Varför sa du inget? Du bara låg där. Hur är det möjligt? Hej Tumpan! Okej, det är alltså 3D kullen kycklingar som vi får den här våren. De har varit helt besatta av att lägga små bebisar där håret. De blev inspirerade av mig.
Herregud. Jaha, okej. Har vi fler kycklingar då? Hon har ju legat och ruva i såklart 3 veckor. Men hon har blivit så störd av de andra hönsen hela tiden. Och de har bråkat så mycket och hon har blivit utjagad på kvällarna. Så äggen har liksom... Jag trodde att äggen inte skulle klara sig. För att den här övriga flocken har liksom hållit på så jävla mycket. Men det var ju tydligen inga problem. Vad duktig du är. Okej, så det här är hennes andra bebisar. Nej, vänta nu. Det är alltså 4:e kullen kycklingar. För att hon har fått 2 gånger den här våren. Hon la sig direkt efter den första. Och sen har Nugget adopterat hennes. För de fick samtidigt. Så det är 4:e kycklingkullen den här våren. Så kan vi inte ha varje år. Då vet jag inte vad vi ska göra av alla höns. Men nu blev det så den här gången. Nybörjarna. Här är maten. Varsågod. Kolla. Ge till dina bebisar nu då. Här. Kom här då. Här är mat. Varsågod. Kör över en höna nu. När han har koll. Hej bebisarna. Alltså. Okej. Nu gör vi så här. Så. Den är lite skyddade där då. Då har vi helt plötsligt en tupp, 3 stora hönor, 5, 6, 7. Åh gud, jag kan inte räkna. Vad sa jag? Det är 8 nya kycklingar, 9, 10, 11, 12 höns som vi hade förra sommaren. Perfekt. Eller en tupp. 2 tuppar av de där. 3 tuppar totalt. Okej, grattis allihopa. Allt det här som skulle vara så kul, som var drömmen. Drömmen om att bygga, drömmen om att skapa det här hemmet, drömmen om. Det är ju någonting som jag har gått och längtat efter. Riktigt, riktigt, riktigt mycket. Och jag vet en sak som du sa, som du fortfarande säger ibland, som fick mig liksom att bli liksom helt så här, det var här, vet du vad jag längtar efter? Jag älskar att tänka på vad jag längtar efter. Ja, och för dig är det någonting härligt. Och för mig är det som att, vet du vad jag längtar efter? Som att, nej, för mig är det så, då får jag ny energi till att fortsätta. För att jag ser att det där målet, det är därför jag gör allt det här. Det är som att jag får pengar på kontot för att jag får liksom en sån boost. Ja. Och jag blir sjukt stressad över att, här är den personen som jag älskar. Som inte trivs i den situationen som vi befinner oss i. Och jag vet, men för mig blir det så här. Och jag kan inte göra ett skit åt det. Vad du längtar efter? Du längtar efter lugn och ro. Hur fan ska jag kunna skapa lugn och ro? Vi ska bygga i månader. Män och kvinnor är så olika. Ja, det är så jävla olika. Du ser ett problem som behöver lösas. Och jag bara så, hur ska jag få energi i den här situationen? Ja. Jag drömmer om den där kaffekoppen på balkongen i solnedgången. Åh gud vad jag längtar och jag efter tänker, det. fan, och det så är får jag en ett så här år bort innan jag kan ge dig en kaffekopp på balkongen. Och jag blir bara så, oh my god. Det här är typiskt manligt och kvinnligt för övrigt. En kvinna vill bara prata av sig och bara lyfta någonting. Och så börjar säga, det här är mina känslor just nu. Och ni börjar se problem direkt och bara, det är inte handlar om problem. Nej, det handlar om att jag vill ju ge dig det som du längtar efter. Och då säger jag att det är minst 1 år och 5 miljoner bort innan jag kan ge dig en kopp kaffe på en balkong som är vår. Och då blir jag så sjukt stressad och pressad. Så till slut blev det så här, jag bad ju dig, snälla, säg inte vad du längtar efter mer just nu, för jag kan inte hantera det. Det är liksom stopp. Men jag gjorde det i morse, sa, vet du vad jag längtar efter? Och du fick faktiskt mindre panik än vad du brukar få. Ja, för att jag har inte hört det på 3, 4, 5 veckor. Nej, exakt. Nej. Och då kunde vi stretcha lite. Ja, och då sa du, jag längtar efter ett matbord. För du var trött av att stå upp vid köksön och äta. Och då blev jag bara så, okej, ett matbord. Vi kan alla längta efter ett matbord. Det kan bli jättebra. Liksom så. Du är inte Agda minst längre. De nya kycklingarna heter ju Agda, Mohammed, Gunilla. Vad heter de nu då? Det var så många olika namn så att... Agda och Lena är ett bra team här i alla fall. Men det var de här ska heta då. Hej! Har du blivit pappa nu? Jag får gratulera. Det inte skulle bli något eftersom det varit så mycket bök. Vad ska jag ta spaden? Jag ska bara försöka jämna ut här. Jag är rädd att välta med pallar
om det är för ojämnt här. Ja, det förstår jag. Bara göra liksom en gata. Men nu börjar det ändå likna något tycker jag. Du kan fylla upp om du ser ett hål där och ett hål här. Så är det i toppen att fylla dem för det är där maskinen gungar jättemycket. Så. Testar vi. Otroligt med kycklingarna. Ja! Så. Jättebra. Bara lite där. På slutet eller i början. Det blir ju kanon där. Så, that's it, tror jag. Nu ska vi hämta pallar. Är det likadant på den sidan? Men vad är detta? Hur fan? Hur gör vi? Jag får inte på skiten. Vet du hur vi ska göra? Men jag har ju haft på den innan. Okej. Jag vet bara inte vad jag gjorde då som jag inte gör nu. Problemet är att det känns som det är hydrauliskt tryck på. Jag kan inte pressa mot det. Jag får ringa. Vad är min telefon? Jag måste finnas. Den är inne. Det finns någon jävla manual. Jag har ingen aning om hur man hanterar det här. Men jag vill prova att köra sen. Gas, broms. Olika manicker där. Handbroms. Tryckt. Lampa. Ja, men det är ändå rimligt. Ja, men den är inte... System till och med. Ja, gud du. Fy fan, Nej, allt. Vad lyxigt. Ja. Där, 24. December and December. Vindrutetorkare, alltså den är ju kittad. Säkerhetsbälte. Alltid bra. Det har han inte använt sig. Eftersom den sitter så här. Så vet jag en som har fuskat med säkerhetsbältet. Nej, nu ringer jag. Thomas? Ja, det var Tarek här. Har du fått någon jullastare? Jag har fått en jullastare. Och jag har lyckats både ta av och sätta på gafflarna. Ja. Men nu när jag ska få på gafflarna så är det ju tryck i hydrauliken. Vet du hur man blöder ut det? Jag kan inte få in kopplingarna nu. Nej, man brukar ju bara få köra lite på hydrauliken. Det finns inget, man släpper inte på trycket utan... Tidsplanen håller ju aldrig. Och det här är ju en sån sak. Alltså för att de behöver lära sig en maskin såklart. För man kan ju inte innan man kan. Ja, jag behöver ju kunna ta av och på den flera gånger till. Vi behöver både skopan och den andra. Så att... Ja, men precis. Ja, de får komma ut och visa hur man gör, helt enkelt. Okej. Men jag behöver ju på detta nu. Jag har en gigantatransport som kommer hit här. Jag fick precis meddelanden från Emil. Transporten har lämnat Vinnersjö nu och den är jättestor.
säger han. Och hur lång tid innan de här var Jag vet inte, hemifrån? det är inte långt nu alltså. Okej. Det är inte en chans. Hur fan ska jag få in den? Nu släppte trycket lite tror jag. När jag drog här nu. Vi kan se om det gjorde något. Där kom den. Ja! Den var tvungen att vara avstängd. Ja. Det var en. Ska vi se om vi får på den här också. Kom igen. Fan, jag ropade ut segern Nej, det var först. lite för tidigt va? Helvete. Men Ska jag... Vad fan? Är det något du kan så är det ju det där. Kom igen nu. Jag tyckte att jag var rolig. jag fattar skämtet. Men hade det inte i mig. Jag tyckte ändå att det var kul. Vänta nu ringer de Facetime. Eller vanligt. Din jävel. Det är som den har... Nej, men det ska ni vara på här i det. Den är rätt. Det är stopp här liksom. Ska jag ta någon hammare och knacka lite eller? Ja, det kan du göra, men ta då på muttern längst bak. För de där har gått hela som helst rätt i. Men den här som vi inte vill låsa. Den öppnar sig inte. Ringa Meck som är i närheten och kolla om man kan ni skicka adress. Nu har vi alltså problem med hjullastaren. För att den här fjompen inte vill connecta. Och vi har en stor transport, gigantisk, som kommer vilken minut som helst. Och vi kommer blocka vägen en timme. Och vi har fått meddela alla grannar som bor åt det hållet, för de kommer inte komma ut. Så att man vill liksom inte blocka, för grannsämningen skulle man inte blocka vägen för länge. Så att vi har lite kniven på strupen. Redan? Ja. Eller igen? Det är alltid så här. Vet du vad jag också längtar efter? Kan du hålla i nu då? Det är 5 miljoner och 1 år bort innan du har ett matbord. Så att, ja. Men vad är så? Vadå 5 miljoner? Är det 5 miljoner? Jag vet inte, det är bara liksom stressen. Men kan du hålla i nu och sen börja få säga 3 saker som jag också längtar efter? Som är mysiga. Försök att se det som en inspirationsboost. För dig. Tänk dig att få tvätta och inte behöva gå med sakerna genom tält in i en källare. Alltså bara så här kunna ta sina strumpor, lägga dem i tvättkorgen, lägga dem i tvättmaskinen, starta programmet, hänga upp strumporna och sen in i garderoben. Du vill ha en tvättstuga inne i huset. Ja. Du längtar tills huset är klart alltså. Jag längtar efter ett kylskåp och en garderob som inte är under beställning. Men andra, du längtar tills huset är klart. Ja. Så, har du något annat du längtar efter? Som inte har att göra med huset, att det ska bli klart? Jag längtar efter gräsmatta under fötterna igen. Okej, du längtar tills huset är klart och trädgården också är klart. Okej, jag missförstod. Vänta. Jag längtar efter... Jag har öppnat en port i mitt huvud nu, vänta. Stäng den igen snälla, för alla de här sakerna ger mig bara stress. Jag längtar efter imorgon. Ja, det var bättre. När vi ska ha sovmorgon, när vi har tagit ledigt. Den kan jag längta efter. Och när vi bara ska ha mysigt och ta det lugnt. Och vila i helgen. Ja, den kan jag längta efter. En glass. Ja, ta det lugnt. Jag kan inte äta mjölkprotein. Nej, men du kan ha en isglass. Det blir jättebra. Jag har Piggelin i frysen. Det blir perfekt. Ja, det kan vi längta. Det kan jag också längta efter. Jag längtar efter Piggelin. Det kan jag längta efter. Tada! Det är inte kopplat till huset. Det är jättebra. Du måste stresshantera lite. Om du inte ens kan prata om att du längtar efter en kopp kaffe. Jo, men inte på balkong. En balkong på huset. Eller vid ett matbord. En kopp kaffe kan jag längta efter. Men du har ju visualiserat. När du stod på scenen och sjöng. Då visualiserade du. Och det hjälpte dig framåt. Jo, du visualiserade inte när jag stod där. Jo, du satt ju så här på julshowen. Så satt du så, visualiserade, du stod där och sjöng på scenen. Nej, det gjorde jag utanför. Jag fattar vad du säger, älskling, men Då kommer målet. Kan vi gå vidare?
tvärhängt. Den hade hängt sig, ja. Ja, det var inte jag som var dum i huvudet. Det ska ju vara så här bajonett. Ja, så man bara kan klicka. På alla våra maskiner, men den här är inte riktigt kommit dit. Nej. Men jag bugar. Det där var din Den tar jag hand om. Jättetack för hjälpen alltså. Ja. Man står här och trycker så vill man inte skruva i grejerna. Ja. Men då är det odramatiskt. Det var ju skönt. Ja. Tack snälla. Och tack för att du kom så snabbt. Det är så roligt att det alltid ska strula med såna här grejer också. Jo. Det är aldrig finns tid. Exakt. Det var ju som hela transporten. Nästa här. Nästa. Tack. Det är lugnt. Tack. Ha det fint. Tack så mycket. Jag tar kan. Fram runt 3. Perfekt. Det låter helt perfekt. Mycket bra. Superfint. Tack snälla. Nu fick vi precis besked om att lasten kom klockan 3 och vi har sagt till alla grannarna att det skulle komma typ mellan 12 och från 12 och framåt. Så nu för grannsämnens skull, för den är viktig, så måste vi säga att alla kommer klockan 3 istället. Och då kommer vi blocka vägen. Jag hoppas att folk inte har planerat, eller det har de ju såklart. Fick precis veta att lasten kommer klockan 15 istället. Så cirka där kommer vi tyvärr att blocka vägen 1 timme. Så. Vi fick ju en container i morse och den behöver vi flyttas på. Så att ta ett sätt av maskin, flytta containern. Hur det ska gå det vet jag inte, men han säger att vi ska göra det, så nu gör vi det. Så att, ja. Det är bara att göra. Som allt annat. Ja då! Har vi någon plan eller? Ja. Vad är det då? Allt det böset som är där måste hamna i containern. Så ska jag ta gafflarna och sätta på igen så kan vi flytta containern. Aj! Helvete vad tungt. Lägger den där. Jättebra. Det här är våra gamla inväggar i källaren. Som vi inte kan ha kvar. Jag är glad att jag inte är gravid det här året när vi bygger hus. För det betyder att jag kommer slippa hans tjat om att du får inte bära. Du får inte lyfta. Nu kan jag göra allt. Vad fan är det här? Jaha, det är samma material fast i påsform. Nej, det spikar där. Så.
känns som att allt hände igår. Ja, men alltså det var så mycket som var på, alltså det var leveranser, det var containrar, det var du som åkte runt i hjullasten, det blev tokigt och du höll på att välta och det var i flera timmar. Alltså det var verkligen... Ja, men så tokigt blev det ju inte. Nej, och så fick vi kycklingar igår också. Ja, så fick vi kycklingar igår igen. Ja. 4:e gången i år. Ja, det är mäktigt. Idag så kommer hela huset. Inte färdigt, inga färdiga element, utan det kommer liksom i lösvirke men i pre-cut. Vilket betyder att den här gången så har vi unnat oss att varje planka är färdigsågad. Vilket betyder att den här gången behöver vi inte stå och mäta varenda centimeter som vi gjorde med det där huset som vi byggde förra sommaren. Så idag är liksom stora dagen av leverans av stommen. Det är det som händer. Får jag hoppas att det inte går på röven. Att ingenting händer som inte ska hända. Vilket det brukar alltid göra. Så att man vågar liksom inte ta ut något förskott. Men så det är stora liksom, stommen anländer. Nu kommer vi igång dagen. Fast vi kommer inte komma igång. Men det händer någonting i alla fall. Stommen kommer. Huset kommer komma upp här i färdiga paket. De färdiga paketen har jag längtat efter. Så, det här är den gaven. Så vet jag inte om det är så de har packat det. Men ja, idag kommer stommen. Nu står vi och väntar på att huset ska komma. Ja, hela stommen till huset. I en lastbil som är... Nej, ja, det är det längsta jag har varit med och sett. Vi är oroliga. Hur vi skulle lossa alltihopa. Vår hjullastare är lite liten. Den har väldigt lite plats. Och det är väldigt brant. Så Jocke ringde helikoptertjänst för att få lyft. Men det var lite sent påtänkt eftersom det här var tätbebott område så var det en veckas myndighetsbyråkrati innan vi kunde ta hit den. Annars hade det inte varit ett problem. Men det var lite sent påtänkt av oss. Ja. För att vi trodde att det här skulle funka. Vi var lite naiva som vanligt. Nej, men jag har ju glömt att kolla hur stor är det ett hus, en stad som kommer. Liksom, hur stor kan en lastbil vara? Hur långt är ett snöre? Han skickade en bild på den. Jag har aldrig sett sån här stor lastbil för i hela mitt liv. Det är inte ens släp. Det är en trailer. 1, 2, 3, 4. Kolla vad liten han är som står bredvid. Jag vet inte ens hur den ska komma in här. Större än Lasse Stefans turnébuss till och med. Ja, och då är det stort. Det här är gigantiskt. Han är så liten när han står bredvid. Ja. Ja, och vi har liksom... Då är det inte ens monterat. Nej, och våran backe här är väldigt brant. Så det är svårt att se på film. Men den är lång och den är brant och den är seg. Så det är inte helt lätt för tung trafik. Vi får se vad som händer här. Just nu bara väntar vi. Det är värsta spionkameran här. Ja, verkligen. Det är ingen som vet att den bara hänger där i luften. Hur länge håller batteriet? 7 minuter till. Vi måste inte kalla hem han. Så att vi måste ju ta när han ska åka. Ska vi kalla hem han och när vi vill ha den så... Ja, alltså, props. Jag har ett batteri. Men hur ska du kunna köra drönare och hjullastare samtidigt? Det kan jag ju inte, absolut inte. Det får du göra. Jag kan inte köra drönare, jag har aldrig gjort det. Jo, det är så enkelt, jag visar dig. Det är så enkelt. Du vet att jag ska lära mig det nu, när huset kommer. Record on off. Om jag hänger den i luften så det är allt som behövs. Sen så ställer jag in den vad den ska tracka. Så kan... Ja, men sen måste den ju komma tillbaka hem innan batteriet är slut. För annars så... Det gör den själv. Och då ska jag landa? Det gör den själv. Okej. Exakt men så. Här kommer den! Nu kommer den! Här kommer han! Här är han! Där är han! Oh my god! Nu kommer den! Kolla, det här är sinnessjukt stort. Åh herregud. Jesus Christ. Hur ska han komma in på vår gata? Här är han. Kolla. Oh my god. Här är han. Nu, i detta nu, så kommer vårat hus. Här är han. Här kommer han. Jäklar i hoppet. Alltså det är den största långtradaren vi har sett i hela vårt liv. Åh herregud. Herregud alltså. Kolla. Oh my God. Lösvirke, pre-cut. Åh herregud. Ja. Det är lösvirke.
Lösvirke pre-cut den här gången, så det är bra. Jesus Christ alltså. Kolla hur lång den är. Alltså den är så lång, som flickan sa. Kanon. Ja. Nej! Tjena! Ja, Det är lite. det är lite ja. Nu har jag en plan. Då har de paketerat plan 1 och plan 2 förmodligen så. Det ser så ut i alla fall. Men om vi tar fram pistolerna så medan du kör upp så slår jag upp väggarna. Nu går det fan undan alltså. Oj, oj, oj. Jävlar, det här är fan den största byggsatsen jag har sett i hela mitt liv. Ja, det här är mäktigt va? Ja. Det är pinigt. Ja, det här är häftigt alltså. När du sa plan 1 och plan 2 så var jag så, oh my god! Ja. Det finns ett plan och 2. Fan, de var lite satta med sådana små byggsatser. Byggde modellplan och sånt. Här har du det enklaste i varje fall. Vad är detta? Det är något som är med i lasset. Det är något. Jag Jaha. tar Det den. enklaste i varje fall. Ja, det var, tack. Jag kan nästan lova det. Pelare. Där är den. Ja. Där kommer Ja. Den tar vi med oss. Ja. en typisk del som kommer att tappas bort. Den ska vi inte tappa bort. Nej, för fan. Nej. Lägg den i boden där. I Boden. Nej. Den är för lång. Ja. Nu har ju liksom virket kommit. Och det är såna ohyggliga mängder. Jag hade nog inte förstått riktigt hur många paket och hur mycket virke det är som faktiskt krävs för att smacka upp den här. Liksom, men bara stommen. Det är ju inget skivmaterial, det är ju inga innerväggar, det är inget... Det är bara skelettet. Det är bara skelettet. Kan den komma närmare? Den här får vi... Nästa lastbil kommer om en timme med 2 verktygscontainer, var det så? Ja.
Du vet, ofta en 10-fots. det vet inte Sarek om än. Nej, inte än. Så han har bara en timme på sig att lasta av det här. Annars blir det problemas. Får de stå och vänta på varandra. Det blir dyrt då. Få publik. Exakt. Ännu mer publik. Åh herregud. Ja, det går bra. Om vi får bort de rören så kan vi säkert lyfta ner de långa. Och bara lägga dem på backen här. Får gafflarna upp så långt som de kommer upp till? Ja, men vi kan ju testa. Då kan vi lägga dem på backen så kanske vi kan plocka det också. Bara dra det lite närmare. Det är alltså en 14 meter lång limträbalk som ska ner nu. Med en leksaksbil. Som det känns som en leksaksgaffel. Ligger de där fram i vägen eller nej? Jag har också gjort inbyggt hörselskydd här. Så att här har hon lite hörselskydd och så ligger hon mot där. Sover som en stock trots allt. Bästa grejen med att härda bebisar tidigt. Sover som en stock. Ja. Ja, exakt. Vad ska du göra av den? Ta ner den på backen så bär vi upp det. Ta emot! Ja, just det! Ja, Jasper, det är lugnt. Det här, bara så du vet, det här är lätt för oss. Det är slut på flak här. Ja, just det. Förstår du? Nu välter vi maskinen. Men nu måste det gå och bara tilta gafflarna och komma förbi det där. Ja, gör det inte det? Försöka vara på där. Kom igen nu! Då får ni putta ut den. Jag kan inte dra ut den. Putta ut den. Hur fan ska den putta ut den? Åh, gud. Jag ser framför mig den bara... Nej. Så ja! Yes! Fy fasen! Bra jobbat! Och när du gjorde den här första plankan så kände jag så. Och så blev jag helt pirrig och så blev jag helt varm och bara... Nu blev jag stolt. Jag var imponerad. Kanske lite tårögd också. Både för att det var huset men också för att jag blev så stolt över att... Nu är det så fint! Jag klarar det! Det var helt fantastiskt. Det var jättefint. Jag stod och bara... Åh gud. Kolla vad han kan. Very strong, yes. Jävla balansakt. Men hur fan ska vi flytta det här huset? Vi ska slinga den. Vi... tror jag det inte är. Inte? Alltså, inte för mig men. Kanske för maskinen. Ja, för maskinen men inte för dig. Ja. Ja. Det där var imponerande. Vi måste ju vrida runt den här jäveln för annars kommer vi inte åt någonting. Och jag kommer inte ut. Så jag tänker om vi lyfter där och så kopplar jag på slingen. Ja. Mitten är här. Det står lite fel på det, men detta är mitten här. Då sätter vi på den jävla remmen där. Ta den 3 varv. Ta den 3 varv runt så vi får kortare. Ja. Men det är här i mitten. Se, här i mitten. Här kommer vila. Tror du? Ja, detta är mitten. Det är längden där. Så den är här. Så om vi kan sätta den. Men om du lägger ner här så kan vi inte testa. Så behöver vi Då bara... är jag för långt bort. Ja, exakt. Så, men om vi... Ska ni lyfta med gafflarna? Ni ska bara spänna fast den så inte välter. Nej, Ja, vi ska... exakt. Ja, Så håller vi motvikt på varsin sida. Men ska du ha ett spännband och dra fast den istället då? Runt gafflarna. men här. Nej, men jag tror att vi måste kunna vrida den. Ja, okej. Ja. Här. Så. Här, allting här. Ja, nej, men om vi har, jag tror att vi behöver ha lite bredare. Om du lägger ner den igen så håller jag Så. upp det här.
Du backade också upp längs för hela den här backen med 14 meter men nog om mig baklänges på hjulastan. Alla kvinnor tycker att det är sexigt. Ja, men så kan backa med släp. Det är bra. Och sen när man har handloven tack snälla. på Det blir jättebra så. Tack. Och backar med ena. Det är jättebra. Och så ska man helst sitta så här med öppen vinrutetorkare. Lite. Jag lite orkar inte. Jag går och tar en kiwi eller en banan eller någonting. Så. Är du färdig nu? It's sexy. Ja, men du är färdig nu. Bra, gud vad skönt. Jag blir aldrig färdig. Alla kvinnor tycker att det är sexigt. Gud, jag trodde du var klar. Okej, kom tillbaka. Nu kan du berätta vad du tycker är sexigt. Nej. Jag hade tyckt det var jävligt sexigt om vi blev färdiga med okay. Helvete. Så bra. Den där stenen kommer att klämma bandet. Jag ska flytta den lite innan jag sätter ner den. Ska jag dra hit den? Så att snart blir stora liksom, på riktiga bygga-tag-dagen. När vi kan faktiskt officiellt starta igång där. Precis. Det ska bli skönt. Jag hoppas det blir imorgon. Men det då måste jag gå ut nu och köra med maskin. Ja. Annars så blir det inte klart. Kul! Kör vi. Ja. Good. Så man måste slå första spiken manuellt. Okej. Man ska spotta i betongen om man ska slå första spiken. Vadå, är det en grej på riktigt? Ja, det är tydligen en grej. Okay. Jag visste inte det, men Let's do it. De här seriösa riktiga byggarna, de sa så här, måste slå första spiken alltså. Ja, bra. Det gjorde vi inte på det där huset, betyder det otur? Nej. Nej, Det är inte otur. Nej. det är bara mer tur att spika för. Exakt. Här är din spik. Tack. Här är min spik. Är vi redo? Ja. Alltså det här har jag drömt om. Det här har jag drömt om länge. Var ska jag sätta den då? Sätt den under. Men gud, jag har ju henne. Jag Så jag kan bara... Jag fäster den till. Tack. Så slipper du bryta. Så. Nu kan du bara möla den. Där satt den! Oj! Nu blir det hus. Så snyggt. Ja.
Oh my god! Yay! Pirrmagen! Fy fan vad sjukt. Så en stor dag idag. Ja. Riktigt stor dag. Mäktigt är det. Jag har liksom inte fattat hur stort det är. Detta är en dörr. Ja. Det är så skräckblandad förtjusning. Jag förstår inte att det här är en dörr.